Ja, nu går de förbi mig här. Jag har försökt att prata med de här båda hästarna som gick förbi här. Men de hade liksom lite mycket att göra idag. För det är nämligen så att innanför dörrarna här så är det återigen dags för hästmässan på Åhaga. Här kan man hitta allt ifrån hästar till flygplan kan man kunna tänka sig. Vi går in och kikar hur det ser ut. Här. Det finns en gammal regel som säger axel, höft och häl i en lodlinje. Pernilla tränar för mig i dressyr minst en gång i veckan. I perioden när tävlingssäsongen är nära så driver hon två gånger i veckan. Och då tänker ni att det var väl synd om den hästen som bara får dressyr. Men hon tränar även hoppning i regelbundet. En kille som kommer ner från Stockholm tror jag. Och det är mycket ute. Han kan galoppera på en väg och han kan galoppera en äng. Och han går i en stor hage med andra hästar hela dagarna. Så detta är ett bra exempel på en välmående dressyrhäst. Och inte som de flesta tror att vi bara rider inomhus på platta hagen. Det gör vi inte. Anna Larsson, en av arrangörerna här, andra året i rad. Är det tradition det här nu eller? Ja, det börjar väl bli, kanske. Det hoppas vi absolut på att det ska bli framförallt. Så det känns jättebra. Många glada minnen. Fler glada minnen förra året. Så vad tog ni med er från förra årets mässa? Framförallt är det ju hela inramningen. Alltså, vi är ju unika på det sättet att vi har allting under samma tak. Vanligtvis är ju mässor kopplade ihop med tävlingar eller någon sån form. Och det har ju inte vi här, utan vi har ju föreläsningar och kliniks och utställningar runt omkring. Du får förklara vad en klinik är. Jo, det är precis som vi ser här nu. Det är en liten lektion kan man säga. En kort lektion från någon duktig dressyrtränare, hopptränare eller vad det nu kan vara som visar och tipsar alla runt omkring och ser vad man kan ta med sig hem till sin egen häst. Så det är som en praktisk lektion kan man säga inom hästvärlden. Hur många är ni som jobbar alltihop här med allt? Ja, vi är tre arrangörer. Det är jag och så är det Fredrik Sandgren och en kille som heter Johan Vikander. Det är vi som står bakom alltihop och sen har vi hjälp ifrån jättemånga hörn. Det är både vänner och bekanta och mamma och pappa och så har vi även ett samarbete med skolorna runt i stan och även lite föreningar men framförallt Naturbruksgymnasiet som hjälper oss med både personal i Svenljunga och även Strömma här. Och Realgymnasiet har varit med på ett hörn också. Men Svenljunga-tjejerna har varit grymma. De skött sig jättebra. Hur prickar man in en bra tidpunkt för att ha en sån här mässa? Ja, oktober är ju väldigt bra för att då är det installningsperiod. Då tar man in hästarna från att de varit ute hela tiden. Det är bra läge. Det startas upp nya ridskolor och det startas också kurser på ridskolorna. Och även här i Västsverige så finns det ingenting på hösten. Vi har Göteborg som finns på våren men det är ganska tomt på hösten. Så vi gjorde ju lite research när vi drog igång det här förra året och tittade på vilka datum skulle passa bra. Och då var ju i början av oktober var ju liksom en bra respons. Utställarna tycker att det är bra, all publik, det finns inte så mycket den här helgen. Och, ja, så att oktober det funkar skitbra med oktober. När man tittar sig runt omkring här, alltså, är det 90% tjejer eller? Jo, men det skulle jag kunna tänka mig. De allra flesta är ju tjejer givetvis. Vi har faktiskt ganska många funktionärer som är killar och det är jätteroligt. Och sen så är det ganska många pappor här och sen så är det väl en och annan kille här som passar på att gå hit eftersom att det är ungefär 1000 tjejer inne. Så. Jaha, man passar på det. Man får passa på liksom, man har möjlighet och det är bra odds om inte annat. Vad har ni för höjdpunkter här?
Idag så är det ju Kajsa som har dressyrkliniken här. Hon är superduktig. Och sen är det absolut Tobbe Larsson från Ponnyakuten. Han var ju stor succé förra året. Så att det vill vi ju gärna hålla tillbaka på och ta tillbaka honom. Så det var kanon. Vi har Peter Ljungberg, westernryttare, som också är riktigt, riktigt duktig. Vi försöker ju ha någonting för alla, så att även om man håller på med dressyr eller hoppning eller islandshästar, så ska det ändå finnas en highlight på mässan. Så som imorgon till exempel då, så har vi ju en Rigmor Arvidsson Maggi som är väldigt duktig hopptränare, som kommer hålla föreläsning. Så att vi hoppas på att det ska finnas en höjdpunkt för alla inom alla olika genrer liksom. Så den största dragplatsen, det tror jag nog är Tobbe. Hur många besökare räknar du med? Vi hoppas på 5000. Förra året hade vi ungefär 4, så att vi hoppas på en ökning på det. Och det har varit bra igår och det har varit bra idag också, så att det känns bra. Magkänslan är bra, så det är roligt. Och de flesta verkar vara väldigt nöjda, så det är skönt. Eller portugisiskt. Vi ska se vilket som passar mig bäst. Jag lämnar den där. Eller? Så att det är... Carina Borås fältrittklubb med en liten monter här. Vad betyder en sån här mässa för er? Ja, framförallt så är det väldigt roligt att det uppmärksammas med hästsport överhuvudtaget här i Borås. Och fältrittklubben är ju en stor ridsportsanläggning i hela Sverige sett. Så att det blir extra kul för oss och vi har ju ett nära samarbete med hästmässan. Ja. Står ni här och värvar medlemmar nu då eller? Ja. Det gör vi. Vi står där och marknadsför vår verksamhet och försöker locka in lite nya medlemmar. Ja, hur är återskapandet med medlemmar? Går det bra? Ja, jag tror att det börjar nu under hösten. Nu har vi märkt en relativt bra uppgång, så att vi hoppas att det ska hålla i sig. Mm, jag pratade med Anna här borta, en av arrangörerna. Är det 90% tjejer fortfarande eller? Tyvärr måste jag nog svara att det stämmer faktiskt. Det är 90% tjejer. Vad ska vi göra åt detta? Ja, vill du är det kanske? Jag är allergisk mot hästar, men finns det ingen åldersgräns uppåt heller? Absolut inte. Vad har ni för stora grejer på gång på fältrittklubben? Ja, första helgen i november så har vi vårat änglahopp. Det är ju Nordens största ponnytävling. Och sedan i början av nästa år, vecka 6, så kör vi vår stora Gina Grand Prix då. Och Emma står här, kan man kalla det för general? Ja, det är väl bra. Du jobbar alltså, kommer ifrån? Svenninga Naturbruk. Ja. Och Emma? Samma skola. Ja. Vi går i samma klass. Samma klass? Ja. Vad är din uppgift här då? Vi har fått uppgift att gå på olika stationer här, så just nu så ska vi typ ta undan folk för när hästarna kommer in då. Okay. Och så ja, sköta. Så de går in och ut. Har ni varit med i förberedelsen också, eller? Ja.
Naturbruksgymnasiet i Svenljunga, hur länge går man där? I 3 år. Och vad blir man sen? Hästskötare, så. Har du häst själv? Ja, det. Ja. Så det är bara en led i ditt liv nu då, och går de här 3 åren där? Ja, det är otroligt. Vad tycker du om det så här långt då? Jag tycker det är riktigt bra. Ja. Ni är många som jobbar från Naturbruksgymnasiet, va? Ja, nu i hästhållningen så är vi ju 12-13 stycken. Ja. Det är livet? Ja, då. Det är det. Ja, men, du har hand om repen här. Ja. Ja. Är de svåra att hålla ifrån repen, folk? Nej, man ber dem snällt att flytta på sig, så flyttar de på sig väldigt snabbt. Du, nu väntar vi på Tobbe här. Vad vet du om honom? Han är väldigt känd och har väldigt fina hästar och sånt där. Mm. Sen vet jag faktiskt inte så mycket. Jag är med. Tittar du på hans program? Vilket program på TV? På Nyakuten? Ja. Nej, ibland. Ja. Jag kommer ihåg det, om man säger så. Hur, har du också häst eller? Ja, en häst, ja. Ja. Och tävlar du? Nej, det gör jag inte. Hon är 18 år, så hon är så gammal dam. Okej. Okay. Vi är inte så mycket tävlingar med. Lullar runt i skogen lite. Ja. Och det här är en stor upplevelse att vara med här. Ja, ja, självklart. Första gången jag gör något sånt här. Man måste lära sig sina namn, för att
om man jobbar med hästar, alla som inte kan sitt namn, vad ska man då kalla den? Hästen, eller vad det är? Man bygger en individ, man vet sitt namn. Det gör också när jag jobbar med flera frihetshästar, man har gjort mig. Bullets.